Men ska det vara så svårt att få någon nulling här inne? Hej där, men ska du gå och säg mig, vadå ska vi ta sällskap? Här ta min hand, gå med varann, jag menar allvar. En tjej som dig ska vi gå själv, det är mitt ansvar. Sluta följa omkring, för jag vet vad du vill och du får ingenting. Vinglar in mot dräglig, lika härlig som vanligt, har varit nog med ärlig. Genom kvällen som varit har druckit alldeles för mycket. Täckte folket på festen, de gjorde klart jag var den objudna gästen. Dags att dra, dags att packa ihop och packa ner lite mer. Fucka ut som en tok, jag börjar skrika och svinga och springa runt i en ring. Jag välter byrån i farten och fattar fan ingenting. Och sen på vägen genom dörren ramlar jag ut i rabatten. Som en trasiga kläder vinglar jag ut där i natten. Mitt enda mål det var att få med den där bruden med brösten från festen förresten. Jag är inte ledsen, för inte långt efter incidenten i huset var jag på krogen i ruset och minglar runt bland tusen. Men ska det vara så svårt att få någon nullning här inne? Hej där, hey. Men ska du gå och säg mig, vadå ska vi ta sällskap? Yeah. Här ta min hand, gå med varann, jag menar allvar. Hey. En tjej som dig ska vi gå själv, det är mitt ansvar. Yeah. Sluta på mig omkring, för jag vet vad du vill och du får ingenting. Vad ska jag göra, jag är full men jag försöker. Men inget går min väg, jag smörjer på i komplimanger och jag nöter. Vi var en lefare, stod jag i vimle och dräckat. Tog på en stjärt, jag vill ha den, så jag fick mig en slägga. Sen blev det natt i minst en kvart och sen när jag vaknade till. Hur är det fatt, fråga en tjej att svara. Jo, det är chill. Du skulle reva mig en öl och svara tack, det är bra. Är här med killen, hämta jackan och sen ska vi nog dra. Du kan dra, svara ja och stapla in mot golvet. Där rapper spelas från tolvet och brudar dansar runt om mig. Shit, men jag var asche där ett tag. Jag dansade hetast och grymast och jag var bäst, tyckte jag. Jag gled, flummigt fram till första bruden jag såg. Hon tittade sett på min dans och dansade snabbt därifrån. För med brudar gick det trögt, efter många försök där jag fått smälla av flera, så gick jag hem och onanera. Men ska det vara så svårt att få någon nullning här inne? Hej där, men ska du gå?